20 34 under en försäljning hade kassören följande lapp vid kassan. Kläder 0,85 multiplicerar med pris. Smycken 0,7 multiplicerar med pris. Hur mycket rabatt fick man på kläder? Så kom ihåg, nu ska vi titta på A. Kom ihåg att det står så här. 0,85 multiplicerar med priset. Det betyder att det pris som du ser vid när du ska köpa. Så du skulle bara 85% av den. Vad betyder det? Förändringsfaktor är 85%, 0,85. Eller multiplicerar du med 100% så får du 85%. Så du betalar bara 85%. Vad betyder den? Är du 100% så tar du 85%, då får du 15% rabatt. För kläder. Vad är frågan? Hur mycket rabatt då? Det är 15%. Det beror på hur, vad är det för pris den som du ska köpa. Bino då? 0,70 eller 0,7 priset. Så har vi förändringsfaktor är lika med 0,7 multiplicerar med 100%. Så får vi 70%. Alltså du ska betala bara 70%. Så har vi 100% från början. Så tar jag med 70%. Så får vi 30%. Och det här är vår rabatt. Du får rabatt. Hur mycket kostar, hur mycket pengar är det? Det beror på hur mycket du ska köpa. Hur mycket smycken ska du köpa. Är det smycken? Ja, smycken.